Ja, det här är ju en sång som jag skrev. Ja, och det är länge sedan. Som heter Ska din dröm bli sann? Ska du finna en hamn bortom tidens slut en gång? Det är det handlar om. Det är det vi måste ta ställning till det. Och jag skrev den här för ganska länge sedan. Ska din dröm bli sann? Vi svarar.